höjköja, som många härifrån säger. Det är nästan slut på, alltså första månaden på det nya året. Det är söndag den 23 januari idag och jag är själv vaken just nu. Vi hade inte den roligaste natten, så att Sebastian ligger och sover nu för att han var vaken. Jag tror att han somnade någon gång efter 4 i natt. Harry har varit vaken lite till och från. Men jag tror att det är... Han har haft lite problem med magen i natt. Men jag var ändå rätt så pigg och vaken när vi gick upp, jag och Harry, i morse. Klockan var runt 6:30 när vi gick upp, men han vaknade väl lite innan 6. Jag tycker att det blir så himla dålig luft inne i vår lägenhet ibland, så att det kan vara skönt att öppna upp fönstret och vädra lite. För alltså det blir så instängt och som sagt dålig luft bara. Så nu släpper vi in lite frisk luft och jag tror att vi ska åka iväg idag på lite äventyr. Eller äventyr, ja. Vi ska väl åka iväg och typ hälsa på min mamma och min pappa. Det var inte mycket mer äventyr än så. Men det kan vara trevligt ändå. Så nu ska jag börja med att göra lite semlor. Igår kväll vid typ 10-tiden på kvällen så blev jag så här, nej men jag måste göra semlor. Jag blev så sugen på semlor och kom på att jag kan inte ställa mig och baka semlor klockan 10 på kvällen. När jag ska gå upp klockan 6 på morgonen liksom med Harry. Så jag kom på att jag kunde göra en kalljäst deg. Så det gjorde jag. Men alltså, det är någonting som har hänt här. För att den har inte jäst överhuvudtaget. Men jag vet inte. Det kan ha varit för att jag använde mig av torrjäst. För att vi hade vanlig jäst. Färsk jäst. I kylskåpet. Men den hade gått ut för någon dag sedan. Och jag tyckte att den var så himla mjölig. För jag menar. Jag kunde använda den ändå fast att den hade gått ut för någon dag sedan. Men den var ju så jättetorr och mjölig och jag vet att det kan bli dåligt då, så jag vågade inte använda den. Och så hade jag torrjäst hemma och använde mig av det då. Men när man kalljäser bullar så tror jag att man, då är det ju liksom skillnaden att man blandar den färska jästen med kall mjölk för att den ska stå under natten och jäsa. Men när man använder torrjäst så måste man, jag tror att man måste typ aktivera den på något sätt. Så då ska man använda ganska varm mjölk som typ så här 40 grader eller någonting. Vanligtvis använder man ju 37 graders mjölk typ. Så jag tror att det är det, att den har stått för kallt. För den ska ju stå kallt när man jäser över natten. Men den här har stått för kallt. Så nu, jag tror att jag ska försöka baka ut den här i alla fall. För den ska jäsa i en timme till när man har bakat ut det. Så jag bakar ut det nu medan jag har tid och Harry ligger och sover. Och sen får det stå varmt. Så kanske det jäser ändå. Vi får hoppas på det bästa. Jag har aldrig testat baka med liksom kalljäsning, så det blir intressant här. Är det någon som har vaknat? Nej, du vill inte vara hos mamma. Vill du inte vara hos mamma? Så kan du leka på en gång. Oj, vilken sur min. Okej då. Ja, vänta gubben. Du ska få måla.
färg ska du få orange. Titta här. Här. Vill du rita? Så. Ta bort korken. Här har du och pappa redan ritat så fint. Är det du som har ritat den eller är det pappa? Men har du inte ritat på dig själv? Bara rita på pappret. Hallå? Nej. Här. Där får du rita. Jag har finhackat lite mandel. Jag tänkte att jag skulle försöka göra egen mandelmassa. Och jag har gjort det för något år sedan som blev jättebra. Men jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Och nu har jag hackat den här lite grövre. För att jag tycker om att det är lite crunch i mandelmassan. Ja, men du kan ju inte rita på möblerna. Det är gott. Någon som älskar grädde lika mycket som mamsen. Nu är det bra. Var det gott? Jag känner att jag saknar verkligen de här dagarna. När jag har varit hemma och vi har haft våra morgonstunder. För de är de mysigaste. Eller det är mysigt exakt hela dagen. Men just den där morgonstunden man har när man sitter här i soffan. Med en kopp kaffe. Och Harry är så himla gosig och bara myser. Han är ju likadan på kvällen också, så det är också jättemysigt. Någonting som vi också har hunnit med det här nya året är att Sebastian och jag har varit på husvisning. Vi hittade ett hus som... Alltså vi blev helt förälskade i hur insidan såg ut. I alla fall köket och liksom... Ja, vissa delar av huset. Och det såg verkligen ut så som vi ville ha det, för att vi skulle kunna göra om på så sätt som vi vill. Och nej, det var jättefint. Men... Det var inte mycket tomt och vi är väl ute mycket efter ett äldre hus som har mycket tomt och kanske något mer hus på gården. Och lite mer liksom en gård, eller vad man ska säga. Så vi tackar tyvärr nej, men det är verkligen ett mål, känner jag, det här året, att försöka hitta vårat hus. Som vi ska flytta till. För att jag känner verkligen att... Nu...
är det dags att flytta till hus. Så vi får väl hoppas på det bästa det här året. Eller hur, Harry? Ska du ta kameran? Du har din nalle. Oj, trött. Åka iväg, Harry. Är du med extra blöja? Ja. Vi åker till mormor. Oj, vilken. Harry, min. Tom i blicken. Du är trött. Oj. Jag drar av allting på en gång. Bara vi som åkte iväg, så vi var först till min mamma och hennes man, gick på en liten promenad där och fikade lite. Sen åkte vi till min pappa och hans sambo, och min farmor var även där, så att vi fikade där också. Så det var jättekul att få träffa alla dem. Och nu håller Sebastian på att lägga Harry, han ska sova. Och jag tänkte jag skulle visa. Harry fick jättegulliga små grejer. Han fick en bok av min farmor då. Så Harrys gammel farmor. Och farfar. Ett par byxor. Lite såna här grejer som är bra att ha. Strumpor. Och sen fick han. Alltså den här, hur söt var inte den här? Jag är ju så svag för stickade kläder. Nej, det menar du inte, va? Har jag aldrig vetat om mig själv. Men den här, ja, den är så fin. Och det här är ju loppisgrejer. Jag blev, alltså när jag såg den här tröjan, jag blev så glad. Den var verkligen superfin. Den är nog lite stor just nu för Harry, men han kommer kunna ha den ett bra tag i alla fall. Och på tal om stickade tröjor så kan jag ju visa den här. Den här är från H&M, och har ni sett någon, eller har ni kollat mina vloggar tidigare, så kanske ni har sett att jag har köpt, eller jag har visat upp en sån här röd förut, som jag köpte lite innan jul till Harry, för jag tyckte att den var så fin. Och nu, alltså den är så skön också och lite tjockare, så nu fick han en annan färg, en beige med lite blått och sånt här. Den här är lite vårigare, och jag köpte lite större storlek. Det här är ganska mycket större storlek, 92. Han har ju typ precis, alltså han har storlek 86 i vissa grejer. Men den här är så fin. När vi kom hem så lämnade jag av Harry. Sen åkte jag ner på affären, köpte lite små grejer som vi behövde. Och sen åt vi tacos när vi kom hem. Och Sebastians familj var in hit, så vi fikade lite semlor. Semlorna gick att äta, det gjorde de. Men det blev någonting fel när jag, med själva jäsningsprocessen av degen. Harry är trött och lite grinig.
Så vi får se hur snabbt han somnar. Men jag ska stänga av nu så att jag inte stör. Klockan är 8:55 nu och jag tänkte avsluta den här vloggen. Jag ska upp och jobba. Jag börjar klockan 7 imorgon bitti så att jag ska plocka i ordning inför morgondagen. Lägga mig i sängen med min kopp te och redigera den här vloggen så att den kommer ut till er. Jag har ju inte vloggat på ett tag så att nu är det väl dags att det kommer upp en vlogg. Så hoppas att ni gillade den här första vloggen på nya året. Och att vi ses i min nästa vlogg. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Så ses vi i nästa video som sagt. Ha det så bra. Hej då!